Hur många timmar då ska man anlita företagen för att kostnaden ska bli densamma oavsett vilket företag man väljer? Och Då betyder det att y-värdet för den här linjen som beskriver GRÄV ska vara lika stort som y-värdet för funktionen som beskriver GROP. Så det jag gör är att jag sätter 600 plus 400x. Sätter 600 plus 400x. Lika med 500 X Sedan subtraherar jag 400 X från båda sidor. Så får jag att 600 är lika med 100 stycken X. Dividerar med 100 på båda sidor. Så får jag att 6 är lika med X. Så svar. 6 timmar. Ger samma pris. för de olika företagen.